har du tatt reie? Det er noe bistikk. Ja, så er det. Hei. Konstigt å säga god morgon nu, men det är så här att den morgonfilmningen nere vid stranden har blivit förstörd. Käringen har rört helt bara. Ja, jag har rört till det. Jag har stängt av och på kameran i fel ordning. Så jag sätter på kameran när jag stoppar ner den i väskan och tvärtom. Så den filmen är borta. Och vi satt på vår favoritplats i morse. Den filmen fanns aldrig. Det är så fint, allting, och borta. Så vi säger god morgon här istället nu. Vi var vid stranden klockan 9. Det var 20 grader här på altan. Vad är det nu? Jag vet inte. Det var 27 förut, tror jag. Nu är det 26. Ja. Så vi pratade om det att Raje, han gick upp klockan 3 i natt och körde Tobbe till flygplatsen. Kvart över 11 var han hemma. Kvart över 11 så var han hemma i Mellerud. Inte dåligt. Och, han åkte ju byd, vet du. Han åkte byd, ja. Bra grejer det. Och ja, så detta blir våra lilla morgonritual den här gången. Är det morgon nu? Nej, det är ju inte det. Det är faktiskt efter middag. Buenos dias. Buenos dias. Så att det blir lite annorlunda. Jag kommer att fortsätta och översätta med den här funktionen som finns i mitt videoprogram. Det är lite omständigt för han översätter mycket konstigt emellanåt. Och det är jättejobbigt att sitta och redigera, så att jag tittar över det och försöker göra så gott som. Fått lite önskemål att det skulle vara textat på engelska, så vi kör det ett tag. Så länge jag har tid så gör vi det. Ja, nu ska vi njuta av den här underbara dagen som det faktiskt är. Vi är mätta och goda. Och ta lite siesta, tror jag vi gör. Eller? Jo. Det blir ju bra. Det blir bra. Det funkar ju så här också. Titta på våran himmel. Jag försökte prata lite tydligare nu. Artikulera. Lite. Men gud, här har den här gått hela tiden. Jag glömde stänga av kameran, den är koket. Jag har fått frukost. Nej men, Raje. Ja, det är ren vana att du sätter dig där. Vågar du inte sätta dig på mammas plats? Nej. Sitter vi diagonalt här? Vad är det? Jag ser inte. Passkontroll på alla på Landvetter. Okej, okay, Tobbe är hemma i varje fall. Hoppas det inte var någon annan text. Så. Så, då ska vi åka till apoteket i Assisjon. Här är våran pärla. Det var en jag pratade med som sa, men den ser riktigt fin ut. Jag sa, då har du nog inte sett våran bil riktigt. Nej, den är inte. Men för oss är den en pärla. Du behöver inte vara rädd om den.
lite trångt, men han det skulle nästan bli roligt att se. Vad tror du? Platsen, nej, men platsen är ju mindre än bilen. Ja, kanske. Oh, där kör han på. Där kör han på. Och ni insåg att kanske inte var det. Var nog lite optimistiskt. Ska han försöka igen? Jo, minsann, men snälla. Hoppas vi får stå här en stund. Och den framför, han flyttar sig framåt lite. Flyttar han sig framåt? Ja, det gör han. Wow, wow. Vart i där fått lite grejer vi får testa när vi kommer hem. Jag fick prata med en finska som kunde lite svenska, så vi blandade svenska och engelska. Får vi se om detta det blir bra. Att det blir ju. Vattnet glimmar där nere, ser du det? Mm. Det är hon som körde så jäkla fort med rullstolen, va? Är det nej, inte det? Nej. Det är inte hon, hä? De har inte ens en rullstol. Okej. Okay. Nej, för det var ju en sån där. Det var inte en rullstol, för det var en liten permobil. Miniskoter, ja. Permobil. Herregud. Oj, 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 vad fint vattnet är. Vi kommer till Rajes gata. Och vi behöver inte leta parkering. Så jäkla skönt. Sesam, öppna dig. Här sitter jag och redigerar, och det har varit så jobbigt. Jag har ju kopplat en tv och sitter en bit ifrån här, så får jag vri mig och skriva och tillbaka. Och då sa att Rajering skulle behöva ha ett annat bord. Men då kom han med, titta, en skärbräda som vi sätter där. Och sen, har ni sett? Nu kan jag sitta här framför. Alltså, vilken gubbe jag har. Det är nog 3 tummar upp där. Så jag nu för det var det jag inte trodde. Så. Så.
Då ska vi se här vad vi har för något gott att bjuda på. Jag tänkte svart där borta, du har ju bort i hörnet. Ja, den ska vi inte titta på, för den... Allt blir dåligt, eller? Även löken. Ja, men vitlöken kan du använda där, tror jag. Ja, den kan nog skära bort och ta på. Om det går att trycka ut där, ska vi se. En sak jag saknar här nere, vet du vad det är, Raje? Nej. De alla som uppträdde här, alltså, sjunger, till och med, jag saknar både pompommannen och han, engelsmannen i tights. Ja, inte pompommannen, men han i tights kan jag sakna, men han var fräck han. Ja, men pompom var ju bara bedrövlig. Jo, men jag menar, ingenting finns det nu. Nej. Varken bra eller dåligt. Vi har inte sett en enda de här dagarna vi har varit här nere nu som uppträder, sjunger. Det är bara försäljare kvar. Det är jättekonstigt. Varför? Ja. Har de blivit förbjudna också och de lyder lagen bättre, eller vad är det? Ja. Konstigt. Jag saknar dem i varje fall. Det var så mysigt. Det är för det första en glasflaska cola och en liten sån. Ja. Det har du aldrig testat här i sportbaren. Vi har inte suttit här någon gång. Man brukar inte få tappas här någonstans ut efter strandpromenaden. Så jag är helt ställd, och så gillar jag den lilla colaflaskan. Ja. Ja, det var faktiskt positivt. Och så har de en billig mojito för 5 euro på offerta. Ja, här sitter vi gott och kan titta på lite folk och hundar. Skyltar överallt. Ingen bryr sig. Vad är det vi har gjort?